Holmberg upp i duellspelet. Kalle Holmberg som hade så bra målform i Allsvenskan. Här kommer nya fart framåt för Jesper. Coach Gustafsson här vid 5-0-målet. Hade lite att prata om ändå. Kan vara de defensiva positionerna kanske. Tanke på att Pristina har skapat en del lägen. På den första halvleken. Sjölunds boll mot Moberg Karlsson. Här är bra fart framåt på ytterbacken. Kast för Kristina. Nesiri. Som stämplat. Ska gå på skott här. Väljer Nesiri istället. Mycket folk är här sen också när publiksiffran publiceras inför matchen här. 6,5 tusen ungefär biljetter sålda. Bollen här, backen. Miftaraj gestikulerar, har ingen att passa. Nasiri sågar man sig fram här i alla fall, försöker. Att i Allsvenskan. Den 17 april då Sirius var här och vann med 2-0. Annars 7 segrar och 3 oavgjorda för Norrköping under matcherna efter Sirius där. Faktiskt bara 5 förluster här. Oroat Norrköping flera gånger i matchen. Här kommer Nasiri. Nasiri! Och Langer. Ja, nej, gammal anfallare Nasiri. Har varit van att komma i de här skottlägena förut. Langer är där med fingertopparna och hörna för. Johansson. Så det. Nasiri haft en av Pristinas bästa möjligheter i den här andra halvleken. Nasiri. Eliasson är där. Mukiki läste det inspelet. Nasiri. Spel. Såga sig igenom Norrköping. Nasiri. Inlägget bra. Fjölusson undan med bollen. Ja, de är säkert stolta ändå. Nasiri och även supportrar. Nasiri chippar fram den där. Langer och räddar. Pristina kommer att åka på en förlust här i Norrköping ikväll. Det kan vi ju definitivt konstatera. Det är man inte van med faktiskt. Här på slutet har man vunnit 10 av 11 senaste matcherna. I seriespelet. Det är avslutningen som gjorde att man kämpade sig upp till en andra plats och kvalificerade sig för Europa League. Härlig säsongsavslutning, men här har man ju varit både ett och två nummer för små. Norrköping har visat klass, framförallt effektivitet i den första halvleken och sedan stänk ner. Kristina helt i den andra. Här är det frispark. Två spelare omkull, Eliasson bland annat. Första kortet kommer. Och det är Nesiri som får den varningen. Mergim Nesiri.